1,3 hade jag kvar till Idre. Okej. Okay. Jag har tryckt med lite papper. Jag behöver torka ur mitt tält. Jag har en toarulle med mig. Okej. Okay. Det räcker va? Ja, men ta lite av deras sån här grovbox. Ja, men hitta. Jag har en handduk du kan använda också. Men jag kan försöka hitta papper. Ja, det är bra det. Är det något annat du vill ha? Inte vad jag vet. En påse popcorn eller? Nej, det är lugnt. Stor stark och plankstek. Ja, det blir skitbra. Ja. Ja, men vi hörs sen då. Ja då, jag har inte så långt kvar. Hej. Eller ja. Okej, hej hej. Ja. Hej. Hej. Sådär, jag är på Skäll i Idre. Jag har precis tankat hojen full med sås, så jag har möjlighet att ta mig runt lite imorgon också på norska sidan. GPSen är inknappad. Målet är där vi ska träffas vid Grövlelsjön nu då. Bilarna de kör ju sin jävla hillbillis här. De bara kör rakt ut hela tiden. Jävla illa. Tänk om man hade René med så fick dela såna här grejer. Det ter sig lite fjuttigt på film, men efter ett par timmar, jag åkte ändå 20 över 7 i morse och klockan är nu 20 över 3. Så 8 timmar senare och börjar närma sig målet och se såna här vackra grejer. Det är någonstans där tjusningen ligger. Ja, det är fantastiskt. Att stå upp och köra, det är någonting som jag verkligen gillar. Det är lite läskigt i kurvor så här, men det är bara niga lite. Man får lite hög tumpump. Ja, älskling, om du någon gång tittar på det här. Jag skulle inte kunna tänka mig någon mysig än att få göra en sån här resa med dig. Krypa in i ett tält på kvällen efter att ha käkat lite varm god mat. Kanske druckit en pils när de whisky. Och sen krypa in i tältet och ner i varsin sovsäck och bara njuta av en skön natten. Ah, vad det bara svängar. Jag tror jag tar lite lugnt här. Men kolla, kolla, kolla. Härligt. Nu ser jag. Här är vi i Norge. Tjoho! Norge, Norge, Norge! Norska gränsen. Price. Ja, det är såna jävla kursövergång här. Ja, det är inte långt kvar. Lillebror väntar. Har vi någon liten bror som går runt och viftar i buskarna här? Här har vi han! Tjena! Är det här du bor?
Grövlelsjön! Vad lika vi är pappa när vi gör sådär. Vi ska på det här igen, ska vi se vad klockan är. Spännande! Jag tror på huvudbrytan. Klockan är exakt 4. Och jag har kört motorcykeln, den har gått nästan exakt 900 mil. Ska vi se hur långt man har pruttat runt idag. Fan, jag har inte bråkat igen min temperatur. Där, jag har kört 55,5 mil. Tuffa tider. Nu ska jag och brorsan dricka pilsnö, äta plankstek. Tjoho! Ja, där är mitt tält. Här är mitt lillebroren. Vi är ute i naturen. Boy, sydliga vänner. Och där nere har vi plockaskalt. Det är på fislängst avstånd. Perfekt, då myggorna börjar äta på mig. Jag är ganska nöjd med det. Ja, brorsan? Jag har haft en liten brasa ändå. Så. Ja, vad fan. Travel kit. Skål och välkommen till naturen. Vi kan ta det sen.